شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም شالوم جس فشام لينكس فريد ورمير كم تقول ጊዜ ንጎንጎን መጸኩም አንሐኹም ሰላሐዲን ምስሐውና ሲም ከማይሲ አርጅ ስቱዲዮና Det är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ህይወት ቃል ክንካፈሊና Och idag ska vi få ta del av det ordet för den här dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ህድ በሉ ስንዲ Och dagens ord det är bli stilla. ህድ በሉ ዝብል ቃል በጣም ኢምፖርታንት እዩ Ordet bli stilla är väldigt viktigt. ህድኣት ኣብ ህይወት አገዳሲ እዩ Att vara stilla i livet är väldigt viktigt. ህድኣት ቅድመ አምላኽ አገዳሲ እዩ Att vara stilla är viktigt inför Herren. زهاد ልብ ክህልወና አገዳሲ እዩ Att vi har ett hjärta som är stilla är jätteviktigt. መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 46 ጥቅስ 10 Psaltaren 46 vers 11. 10 vers 10. هد بولمو أنا أملاخ مخاني أستوهلو أما كل أحزاب لعل كبل أم مدري لعل كبل إيه قويتا سرايت مساناي أملاخ يكوب لما أمباناي كساب عسر تحالا Okej. På svenska blir från vers 11 till vers 12 det står: Bli stilla och besinna att jag är Gud, upphöjd bland folken, upphöjd på jorden. Herren Sebaot är med oss och Jakobs Gud är vår borg. بغالا أزراربا هد بولمو أنا أملاخ مخاني سأستوهلو Så han säger till och med, bli stilla så ska ni besinna att jag är Gud. انت دقا زي هادينا ناي እግዚአብሔር أملاخنت ناي እግዚአብሔር كألنت ناي እግዚአብሔር قويتنت أين استوهلونينا För om vi inte blir stilla så kommer vi inte kunna se Guds gudomlighet, hans styrka och hans storhet. كل زخل أملاخ مخانو أين استوهلونينا Då kommer vi inte kunna förstå den storheten han har. كابتا حدا زي مهدا وتصيت نግዚአብሔር أملاخنت وديم استوعالي Så resultaten av att inte bli stilla det är att inte förstå hur stor Gud är. زي مهدا وتصيت أملاخ مسخم خوانو زي مأماني Så resultatet att inte ha stilla liv det är brist på tilliten att Gud är med dig. زهادو سبات دما እግዚአብሔር مسኦም مخوانو زأمنو سبات Och stillhetens resultat det är när man tror på att Herren är med dig. ስለዚህ እንተ ዲ ሃዲኩም ኣብ ኩነታትኩም ኣብ ነገራትኩም ኣብ ህይወትኩም ስለዚህ አመንኩም Så om ni inte är stilla i ert liv där ni befinner er, era livsområde, det är för att ni inte tror. አማን ሁሉ ጊዜ ሃዲ እዩ En troende är alltid stilla. አማን ሁሉ ጊዜ ሁዱ እዩ En som tror är alltid lever i stillhet. እንተ ዳ እዚ ጥቅስ ዘንበብኩልኩም ንላዕሊ ተመሊስና ርኢናዮ Om ni går upp lite från versen från där vi läste. መዝሙር ዳዊት 46 ጥቅስ 1 Psaltaren 46 vers 1. ከምዚ ብል ተቃል أملاخنا عنا معقوبن حيلن بتسبب فتون رديئتن إيو سلازي مدرن تتقلبتت أخران أما عمو بحري أنت تناوتو ماياتو أنت عمما أنت عفرة أخران بندرم أنت أنقطقطو نحناسي أين فرحن إنا وحايز نختم أملاخنا تقدس بوتا محدرنا تلوع الزحقوس رباء اللو أملاخ أما أكلا اللو أيك تناوتنيا كوقح كله أملاخ كرد أيو كساب حموشتن Så från vers 2 till vers 6 står det så här: Gud är vår tillflykt och styrka, en hjälp i nöden, väl beprövad. Därför räds vi inte, även om jorden ger vika och bergen störtar i havets djup. Om vågorna brusar och svallar så att bergen bävar vid deras uppror. En ström går fram med floden och som ger glädje åt Guds stad. Den högsta seliga boning, Gud bor där inne, den vacklar inte. Gud hjälper den när morgonen gryr. يسي أين فرحني نازبلو زلو من قدي أكرم أملاك كهد زقبرو زلو من قدي نناي أملاك حيلي سلزستو علوه Så varför de säger här, därför räds vi inte, varför de inte blir rädda, det är för att de har förstått Guds storhet. مخنياتو أملاك حيلي يزبل زلو Och här säger han att Herren är min styrka. يسي نناي እግዚአብሔር حيلي نناي እግዚአብሔር كعلنت نناي እግዚአብሔር أملاكنت أستو إلوه Det är för att han hade förstått Guds storhet, han hade förstått hur mäktig Gud var. ኣብ ህይወት ተሃድኡ ንህይወት ካብ ገዛእ ርእስኹም ወፂኹም በኣምላኽ ክትርእይዋ እንተጀሚርኩም Så hur ni kan bli stilla i livet är när ni börjar se det från Guds storhet, hur stor han är och ni blickar livet genom dess ögon. ሓደ ጊዜ ህዝቢ እስራኤል ካብ ግብፂ ወፂኦም ክኸዱ ከለዉ ኣብ ባሕሪ ኤርትራ ምስ በፅሑ När Israels folk gick ut från Egypten och skulle närma sig Röda havet. ሰራዊት ግብፂ ድማ ከጥፍዎም ደልዮም ደድሕሪኦም እንዳጎየዩ ምስ መፁ Och när faraos ryttare följde efter och ville sluka upp dem. ህዝቢ እስራኤል ኣብ ከቢድ ነውፃት እዩ
hamnade i israeliska folket i en väldigt svår situation. موسى كن كم أمام نوتياتون Men Mose hamnade inte i samma stress som dem. تتصحف انتاي بالرئيو زتات معرف 10-4 I andra Moseboken kapitel 14 كابتشعته från vers 9. ግብፃውያን ድማ ኩሎም ኣፍራስ ፈርዖንን ሰረገላታቱን ፈረሰኛታቱን ኩሎም ሰራዊትን ደድሕሪኦም ገስጊሶም ኣብ ጥቓ ባሕሪ ኣብ ቤሄሂሮ ኣብ መንፀር በዓል ጾፎን ሰፊሮም ከለዉ ኣርከብዎም ፈርዖን ምስ ቀረበ ደቂ እስራኤል ኣዒንቶም ኣልዓሉ እንሆ ከዓ ግብፃውያን ደድሕሪኦም ገስገሱ ደቂ እስራኤል ድማ ኣዝዮም ፈርሁ ናብ እግዚአብሔር ካ ተማህለሉ ንሙሴ ድማ ናብ ዝበረኻ ክንመውት ዝወሰድካናሲ ኣብ ግብፅ ዶ መቃብር ኣይነበረን ካብ ግብፅ ዘውፃካናስ ንምንታይ እዚ ገበርካና እቲ ኣብ ግብፅ ዝበልናካ እዚ ነገር ዝዶ ኣይኮነን ኣብ በረኻ ካብ ንመውት ንግብፃውያን ከነገልግል ሕሸና እሞ ንግብፃውያን ንገዛኣዮም ሕደገና ዶ ኣይበልናካም በልዎ ሽዑኡ ሙሴ ነቶም ህዝቢ ኣይትፍርሁ እንደውበሉ እቲ መድሓኒ እግዚአብሔር ሎ መኽገብረልኩም ይዝገብረልኩም ረአዩ እዞም ሎ ምትርእይዎም ግብፃውያን ደጊምኩም ኣይክትርእይዎምን መሊስኩም ዘለዓለም ኣይትርእይዎምን እግዚአብሔር ክዋግኦልኩም እሞ ህድኡ በሎም Från vers 9 till 14 står det: Egyptierna, alla faraos hästar, vagnar, ryttare och hela hans här förföljde dem och han upp dem där de var slagit sig läger vid havet nära Pihahirot mitt emot Baal Sefon. När farao närmade sig lyfte Israels barn blicken och fick se egyptierna som kom tågande efter dem. Israels barn blev mycket förskräckta och ropade till Herren. Och de sade till Mose: fanns det inga gravar i Egypten eftersom du har fört oss hit för att dö i öknen? Vad har du gjort mot oss? Varför förde du oss ut ur Egypten? Var det inte det vi sade till Egypten? Vi sade låt oss vara så att vi får tjäna egyptierna. Det hade varit bättre för oss att tjäna egyptierna än dö här i öknen. Moses svarade folket: var inte rädda, stanna upp och bevittna den frälsningen som Herren idag ska ge er. Så att ni ser egyptierna idag, så som ni ser egyptierna idag ska ni aldrig någonsin se dem igen. Herren ska strida för er och ni ska hålla er stilla. ሙሴ ንምድሓነ ኣምላኽ ዝኣምን ሰብኣይ ነይሩ Mose var en person som litade på Herrens frälsning. ንዕቤት ኣምላኽ ዝኣምን ሰብኣይ ነይሩ Det var en man som litade på Guds storhet. ስለዚ መንገዲ ኣምላኽ ከዓ ድፈልጥ ሰብኣይ ነይሩ Och det var en man som visste Herrens väg. ኣምላኽ ንኽዋግኦሎም እንታይ ግበሩ ኢልዎም ቀዲምኩም ህዱ ኢልዎም Han sa till dem: för att Herren ska strida för er, håll er stilla. ኖኖ ጉዳይ ምስ ሃደእኻ ሃደእ ትበሉ Säg inte att jag ska vara stilla när situationen kommer i stillhet. Det funkar inte på det sättet. በፍጹም ኣይሃደእን እዩ Då kommer det inte bli stilla. ንስኹም ቀዲምኩም መህዱ እሞ ሸው ጉዳይኩም ክሃድ እዩ Ni behöver först bli stilla, då kommer er situation bli stilla. ምክንያቱ እንተደኣ ዘይተሃድኡ ኣለኹም ኮንኩም ኣመንቲ ይኮንኩምን Och det är för att om ni inte är stilla, då är ni inte heller troende. እንተደኣ ዘይተኣምኑ ኣለኹም ከዓ ንኣምላኽ ኣይተስምሮን ኢኹም Och om ni inte tror, då behagar ni inte Herren. ሕጂ ንኣምላኽ እምንዎ Så tro på Herren nu. ህዱ Var stilla እግዚአብሔር ክዋግኦልኩም och Herren ska strida för er. ሻሎም Guds frid.